Så jävlar, jag måste ut. Jag måste bajsa. Ja. Och så fick jag röra mig otroligt långsamt när man böjer sig framåt liksom. Ja. Tryckte på. Bara, Josef, det är dunjackan. Får jag låna den? Ja, pappret ligger i, va? Ja. Och så bara, ta sikte på dess. Och sådär, skitnödigt, gå så fort man kan liksom. Kommer halvvägs, ja det funkar. Men det ligger liksom åt och visar sig i öppningen. Ja, och sen liksom när jag är nästan framme, då känner jag att det är nog ute nu. Det är nog något som har trillat ut. Och så kom jag in och jag öppnar liksom dragkedjan och allting i farten. Drar ner byxorna innan jag är inne på dass. Och liksom bara sätter mig. Och ser samtidigt då att det ligger i byxan. Det är kul att det bara är 20 dagar kvar. Det är inte det för de kantongerna.